Och vi pratar här, och vi gjorde det tidigare, om att vara medberoende, att leva med en person som är beroende och har en beroendesjukdom. Det kan handla om droger, alkohol är också en drog. Det kan också handla om psykisk ohälsa. Nu så ska ni få möta ännu mer av Susanna Alakoski som har skrivit en djupt gripande bok. Du kallar det, Susanna, mer en dagbok än en roman. Mm. För mig kändes det nästan som ett långt samtal, monolog från dig. Ja. Det är... Och väldigt stark är den. Den heter April i anhörig Sverige, och du har ju skrivit en annan del också som har handlat om din första del. Mm. Du sa här alldeles nyss att nu måste du prata som fan, eller vad du sa. För nu bara kommer allting från att du har varit tyst när du var liten och växte upp. Ja, också som vuxen. Att jag har ju liksom levt i olika sådana stumhetsperioder. Och där jag på något sätt kanske ändå avverkat ämne i taget, som det verkar nu, att kliva ut ur olika garderober, sådana här tysta garderober på något sätt. Och nu när jag... Det här har varit en jättejobbig bok för mig att skriva. Det skriver du också. Du vill inte skriva den här boken. Nej. Och du värjer dig och du pratar med din man. Du gör alla möjliga kringmanöver. Mm. Och till slut så känner du att det går inte. Du måste... Det är nästan som du känner att det är ditt ansvar att skriva. Får man en känsla av. Det är ju att kommunicera anhörighelvetet har varit för mig ohyggligt så att av det skälet att och nödvändigt. Av det skälet att alltså när jag var 30 år gammal så kunde jag liksom inte föreställa mig att mitt liv skulle bli det det blev. Mm. Och då måste man säga att ditt liv blev ett normalt liv, får man säga, till skillnad mot det du beskriver. Ja, verkligen. Du lever i en lång relation, äktenskap och 3 barn. Ja, verkligen, verkligen, verkligen tryggt och härligt liv har jag nu. Mm. Till skillnad mot vad jag hade själv som barn, så att säga. Men det har varit, alltså jag är ju ändå präglad av den där barndomen som ju man är genom livet. Och där har jag liksom levt ungefär som att jag har pratat utifrån halva mitt jag, och halva har varit svart, och den har varit fylld av skam och förbjudna ämnen och mängder med sådana liksom jobbiga saker som har varit svåra att sätta ord på. Och nu när jag väl är där i åldern att jag är 50 plus och liksom har fått syn genom att när jag skrev, eller bestämde mig för att skriva, att titta på livspriset för min egen del. Hur skulle du säga då? För om man först bara säger, vi beskrev det liv du har nu. Om man säger kontrast i den här boken, för ibland var den så smärtsam att läsa att jag var tvungen att lägga ifrån mig den. Därför att du beskriver utifrån ett barns perspektiv, och där man är totalt maktlös och du försökte orientera dig i det här. Mm. Bland de människor du älskar men som ställer till det så. Mm. Skulle du kunna ta en scen som du skulle kunna beskriva hur det kunde vara? Men det är den här paradoxen på något sätt som handlar om himmel och helvete på något sätt. För att ena dagen så står det mat på bordet och mamma luktar syren och pappa är jättemysig och rolig. Och nästa dag så är helvetet liksom, man kommer hem från skolan och det finns ingen mat. Det finns blod, det finns våld, det finns någon som raglar, någon som ligger och sover. Alltså att man är totalt... Alltså man kastas mellan det här nattsvarta och det här ljusa. Och att det blir normalt. Du kunde komma hem från skolan, öppna dörren och visste inte om det var syrendoft eller doft av blod och våld. Nej, jag visste inte det. Samtidigt som jag ofta hade på känn vad som var på gång. Mm. Och man levde i en ständig... Det blev aldrig en vila, för att varje gång jag slappnade av i en stund då jag kände att nu är det bra, då visste jag vad som skulle komma. Så att jag kom aldrig i ett avspänt läge. Och det innebar ju att jag har ju levt ett helt liv med... Alltså jag levde ju stress. Min kropp var ju total stress hela tiden. Att ligga steget före så att du skulle kunna vara beredd? Stå ut. Stå ut? Ja, alltså att överleva i det kaoset på något sätt som var. Och det där fattar jag ju inte själv när jag var barn, vilka spår det satte, men jag har ju haft liksom fysiska krämpor hela mitt liv som ingen har liksom relaterat till. Vad kunde det vara? Ja, men jag hade ju migrän när jag var barn. Jag hade ofta halvsidiga liksom smärtor, och det har följt mig hela vuxenlivet. Och
såna spänningsverk hade som liten. Jag, ja, och yrsel. Alltså ren, mm. alltså total, alltså fick jag sen när jag blev äldre fick jag yrsel, och det har jag levt med hela livet liksom. Och du har aldrig kopplat det till att det kunde handla om den här stressen du har varit utsatt för som barn? Innerst inne själv, men eftersom ingen utifrån kopplar, mm. ingen läkare säger, hörde du, det här skulle kunna bero på, hur hade du det eller hur har du haft det och så, va? Så att det är ju genom själv har jag innerst inne vetat, liksom, förstått. Det, du säger att det är ett högt pris då som man betalar också. Mm. För du är, den fråga du får hela tiden, det beskriver du också, det är ju, hur kommer det sig att du klarade dig? Mm. För du växer upp i en familj där alla nästan ser ut att gå under. Mm. Men du klarar dig, och du gör också en enastående klassresa. Mm. Och då får du frågan hela tiden, hur kommer det sig att just du klarar det? Ja, och det har jag ju då ifrågasatt ibland om jag har gjort, för priset har ju varit högt. Alltså jag har ju inte mått bra genom åren. Utåt sett har det ju alltid sett ut som att allting har fungerat väl med mig. Och jag har gått till jobbet och jag har varit en fungerande förälder. Och en, du är väldigt prisbelönt författare. Ja, precis. Jag har ju verkligen mer än bra, så att säga. Mm. Men inom mig så har jag ju alltid haft de här, jag har ju varit perforerad på något sätt. Va? Mm. Men att jag har kunna haft den här sidan som då har varit bra. Det har ju handlat om liksom tur och otur. Det har handlat om att jag är talangfull förmodligen. Och det har handlat om envishet och att jag har träffat människor som har sett mig och kunnat vägleda mig. Och det har handlat om att kunna studera fast man inte har pengar, studielån. Mm. Kunna få en bostad som det var på min tid. Att man kunde få en, fick möjligheten att skapa ett eget liv och visa att jag var fullständigt kapabel. Mm. Och vilket ju inte är lika lätt för många idag. Nej, precis. Men du har också mött en man som är din stora kärlek i livet. Och det brukar man ju alltid säga, det pratade vi om nyss också, att tilliten är någonting som man ibland får kämpa oerhört med, som kanske ibland nästan inte går. Mm. Att våga komma riktigt nära. Mm. Nej, det har ju jag också känt av. Men till skillnad då från många andra som går från att ha vuxit upp i missbruk och skaffa sig relation, och som också är där det finns missbruk och beroendeskap, så har jag ju inte gjort det. Nej. Så fort jag kunde välja, så jag har inte levt med någon missbrukande människa i min närhet. Men tilliten var svår, och kärleken, och det tog lång tid för mig att våga gå in i den relationen som jag nu lever i. Jag tror vi höll på ett år alltså, utan att pussas. För att du ville lite. Men alltså för att det var, jag liksom, det, för mig var liksom relationer så på blodigt allvar. Jag hade inte råd att bli sviken. Det fanns inte i mitt liv att jag kan bli sviken en gång till. För att, ja, alltså jag tror jag hade tagit livet av mig alltså, om jag hade blivit sviken. Ett stort ansvar som vilar på den man möter. Ja, det är ett stort ansvar. Mm. Men det råkade vara så i vårt fall att han var också väldigt känslig för svek. Mm. Så vi hade någon slags, vår ingång var att vi sviker inte varandra. Mm. Och det har också burit genom åren faktiskt, att det blev uttalat på något sätt. Att att komma från familjer som inte riktigt blev några familjer, det kan man ju, det var en skilsmässa i hans fall och sådär. Men där vi var, heter det, såg en möjlighet för oss två att skapa någonting fantastiskt. Mm. Härligt. Ja, faktiskt. Det är ju fantastiskt. Ja, och ändå så och det har du dåligt samvete ibland för dem du har lämnat bakom dig. Ja. I din klassresa så känner du ibland det här att du har klivit vidare. Och en av dem du lämnade bakom dig som också finns med här i dina dagboksanteckningar, det är när du ska iväg och föreläsa. Och det är ju för eliten och för kulturetablissemanget, så ska du möta din bror som du har behövt skära av så mycket så att du har behövt känna att han finns inte, han är död. Men nu ska du möta honom i dagboken. Just det, där är jag, just det. Ja. Och det fungerar. Ja, det gör det. Det är ju liksom, nej men, han var ju borta ur mitt liv. Alltså det var ett missbruk som sträckte sig över 30 år och det var tungt. Så att jag har naturligtvis inte räknat med att han skulle finnas i mitt liv. Och så var vi så nära när vi var barn. Och, liksom, och så kommer han tillbaka, liksom, visserligen i 50-årsåldern. Men han kommer tillbaka. Ja, han kommer tillbaka. Va? Och, liksom han, och är drogfri. Ja, och är drogfri och är samma person i väldigt hög grad som när vi var barn. Så att den kärleken liksom, den är lika stark. Mm. Sen så är det ju en sorg att det var så många år som gick bort. Och våra liv har artat sig olika. Och hans liv är ju fortfarande väldigt svårt. Men det är väldigt fantastiskt att ha en familjemedlem. Så. Mm.
Nej, det tycker jag. För han har ju naturligtvis haft sin resa och sina motiv till att det här ändå var precis. En viktig del att bli nykter och bli drogfri. Ja, absolut. Och framförallt alltså, han är ju liksom det, han är ju miraklet. Mm. Och vi behöver ju såna. Mm. Men du, vad skulle du säga om barn, alltså som växer upp i de här familjerna? Det är inte så lätt, du som var också en sån där ordentlig, skötsam, begåvad i skolan barn, att förstå att det finns ett sånt helvete hemma. Barn är ofta lojala mot sina familjer också. Men barn förstår ju inte heller. Och barn är ju också, de läser ju in vad som är talbart och inte talbart. Det har jag funderat jättemycket på när jag skrev boken. Mm. Att hur kan jag som 9-åring veta att detta kan jag prata om och detta får jag inte nämna? Mm. Hur lär instinktivt vi? Ja. Vet du det? Ja, och det där gäller ju många saker. Vad kunde du inte prata om? Nej, men jag kan ju inte prata om att mamma är full. Nej. Jag kan inte prata om att... Jag kan ju inte berätta i skolan att alla mina kompisar röker hasch, utom jag. Att vi sitter i hans villa, diplomatfamiljens villa, och där sitter alla och röker hasch. Det kan inte jag berätta, och det vet jag. Fast jag då var kanske 13-14 år gammal. Mm. Det är en bakvänd lojalitet. Ja, och jag hoppas att den bryts. Mm. Jag tycker att varje gång man pratar om drogrelaterade frågor så ska anhörigperspektivet finnas med som ett självklart perspektiv, precis som barnperspektivet ska finnas när man tittar på en stad. Ja, det är en fantastisk bok tycker jag, och viktig att läsa. Man förstår bättre när man läser den.